Hej och välkomna. Jag heter Oskar Lannersten och det här är Joakim Rudin. Och det här är Karl Eklund Larsson. Nu ska vi få reda på densiteten. Trycker vi ner föremålet i en bägare. Och det startar på 50. Går upp till 55. Det har blivit en ökning på 5. Ja, vi väger.